Tjena ägare! Och välkomna till dagens video. Idag ska vi reagera på världens sämsta syskon. Och ja, jag hade den här svampen i munnen för att ni spammade sönder like-knappen på förra videon och slog like-målet. Så gör det den här gången också. Vi siktar på 4377 likes, så gör vi en till sån här video. Det där skulle jag gjort när jag var liten. Slup. Kan man bli arg där? Nej, det kan man inte. Nej, det är klart man inte kan bli det. You gotta be quiet when I'm singing the notes. Det är som du! Alltså, han är den som säger mig inte tyst. Jag tror att båda två är sångare nu tiden. Vad gullig han... Man ser att hon vet vad hon gör, hon bara ja! Hon bara... Sing. Jag älskar henne, hon var ju asbra! Det var jättegulligt, alltså hon var att hon var så liten, hon var ändå så medveten. Hon gjorde det för att retas lite. Ja, ja, det blev det. Happy birthday to... Nej! Det var inte snällt. Är det normalt, eller är det någon mörkt i barnet? Nej, men jag tror det är normalt bland tjejer alltså. Svara jättegärna. Men inte det är normalt bland tjejer, typ så här. Jag kommer ihåg när jag var liten. Ja, men man var såhär, nej du får inte vara med liksom. Ja, tjejer är såhär. Ni är jävla bitcher. Ja. Awww. You wanna be a superhero when you grow up? Det är så svårt som någonsin. You can be anything you want when you grow up. Rosie. Förlåt. Okej, okay, jag tar tillbaka det. Från att vara världens gulligaste unge så typ bara... Din syster var asnäll mot dig precis och du bara... You annoy me! Varför gör hon så, stackarn? Men det, jag tror att det är sådär att man hatar sitt syskon i ett stadie när man är i den åldern. Och det, är så, det spelar ingen roll vad de säger, man bara hatar det de säger. Det här är Mike. Han har bestämt för att pranka sin syster i ett år. Och vad gör han? Ja, det får vi se. Förlåt, men får jag bara säga, tog det där ett år att planera? Nej, det mesta är han filmar flera grejer under ett år. Jaha! Vad gör? Oh my god! Alltså jag blir så inspirerad, får jag bara säga det. Väldigt inspirerad. Jag har så olik humor. Det var ju kul! Jo, eller det var lite roligare. Men... Eww! Alltså det där! Oh my, där hade jag blivit arg! Jag hade blivit mer arg om man hade rört min mat. Oh my god! Och så har man stått och väntat på den här maten så kanske jag är hungrig. Oh my... Nej, det där är inte ens roligt. Är det här den ultimata värsta syskonet man kan ha? Gud vad jobbig människa liksom. Värsta brorsan. Steph, hurry up! Matt's waiting for us! Oh my god. Kolla väggen! Alltså jag måste bara säga att jag har blivit tårtad ett par gånger i mitt liv. Och det värsta som finns det är att få grädde över sig. Och så, alltså uff, det är så svårt att få bort och du blir helt fett i huden. Är det? Du vet, jag har en t-shirt fortfarande som luktar efter tårtkrig jag hade. Som fortfarande luktar så här. Tårtkrig? Ja, surgrädde. Ja, vi var fulla åt tårta och det var slutat jättegalet. Hon ska torka kläderna! Alltså, varför kastar hon inte ut sådana? Åh, jag mår dåligt av det här. Får jag gå och se där? Gud, vad hemskt att vakna upp såhär. Alltså det där är ju toppvidrigaste. Alltså kolla, det där vill inte jag vara med om. Usch, jag lever in mig så hårt, vad hemskt. Och så kall luft och bara... Det där var roligt. Usch! Nej, det var vidrig alltså. Det där var mycket roligare, det var roligt. Jag har mycket elaka humor vad du har. Alltså, jag älskar alltså, dig, men det där var konstigt alltså. Nej, den kunde jag leva in i. Det där var roligt. Nej, men det var ju, man blir kall på morgonen. Usch! Och så blåser det och så tror man att det är orkan typ i sovrummet liksom.
Det var inte roligt. Hennes hår. Tjejer, med hennes hår. Jag tänkte på håret en enda gång. Jag levde i bara, vad kallt det måste vara. Gud, du känner. Mm. Jag är röd i ansiktet nu. Vad är det för stopp? Det är stopp. Ja, gå, gå, quick, quick. Ser du stopp? Men han tog hans telefon. Var de i Japan? Typ eller någonting. Alltså hon är ju för snäll. Hon ser inte ens halvklar, hon såg och skrattade typ. Ja, det var konstig reaktion på henne, jag hade blivit asarg. Du är säker att de inte är ihop eller något? Nej. Annoying my sister for an entire year. Dagens legend är Knottrix, tack som fan. Du har följt oss nu i 2 år, sjukt mycket. Om du vill bli dagens legend som Knottrix här, glöm inte att följa vår YouTube-kanal, prenumerera och följ oss på alla sociala medier så har du en chans att bli dagens legend. Nästa klipp vi kommer att se så kommer en kille pranka sin syskon och sina vänner att han har fått en penna genom näsan. Så sjukt effekt. So this is why you do not mess with pencils. Oh gosh, it's so bad. Ember here did my makeup today and we are gonna prank all of my friends. Oh, I should have done this. Oh no, don't freak out. Här kommer ett alla utan stavkort från en lillebror till hans syster. To Ariel, happy Valentine's Day to the best sister ever. Mom made me make this card. It kills my soul, but I love you anyway. Love, Evan. Alltså fy fan vad taskigt! Alltså fy satan! Men fan tänker ens it kills my soul? Alltså vad är det här för... Men jag måste ändå älska hans ärlighet. Alltså det är ju väldigt roligt. När de är så ofiltrerade liksom. Så här har vi då första bilden. Jag täcker över den andra. Aha. Och... En legotorn typ. Ja men precis. Det är 2 syskon som har byggt ett asfett legotorn, eller hur? Nej, stackars. Så mamman kom och frågade så här, ja, hur går det med tornet? Ja, det går jättebra, sa hon. Nej, vad pass. Och sen så här, efter någon timme så började hon fråga så här, var är min någonstans? Någon timme? Ja. Det är ju helt sjukt. Nej, men stackars unga att inte börja skrika endast. Ja. Så här kan det gå när en lilla syster vill sova över i sin storebrors rum. Mm. Okej, okay, så bild 1. Okej, okay. Hon alltså, har fått en brödskiva som ögonbindel. Och sen har han bara fortsatt, alltså hur fan kan hon sova i den här? Jag blir helt förundrad, jag bara... Men ja, hon balanserar ju nu en halv limpa, eller en hel limpa, jag är lite svårt att avgöra. Ja, det är typ en hel limpa på hennes ansikte. Så Emma, tänk dig att du är vegan och du har varit ute och druckit med dina kompisar. Uh-huh. Och så kommer du hem på kvällen och du blir liksom ganska full så du däckar i sängen. Ja. Uh-huh. Men sen har du en väldigt jobbig bror som heter Joe. Oh, som fick för sig någonting ganska roligt. Och det är det vi ska se nu. Nej. Seriöst. Alltså förlåt. Alltså fatta. Men my god. Vi lär ju ha, några av er måste ju vara veganer. Berätta, hur hade ni reagerat på den här? Jätteroligt. Jag hade ju bara sprungit in och bara, äter du kött? De hade bara, va? Nej, och sen hade de bara, ju. Och så, det hade varit 100 gånger roligare reaktion, tycker jag. De hade bara reagerat. Den här är rolig! Du är ju jätteberoende av Pokémon, eller du var när du var liten. Mm. Och så tänker du att dina 2 syskon också gillar Pokémon jättemycket. Och mm. de har precis köpt massa nya Pokémon-kort. Mm. Och de ska öppna upp allting. Ja. Men du får inte vara med. Varför då? Ja, du får se. Nej. Stackarn, varför gör de så? Det är så elakt. Det är så roligt. Det där är arra för mig. Det är så kul. Det är så här, ja, men vi ska leka med Pokémon, men du får inte vara med, men du får titta på. Ja, det var ärligheten. Jag tror inte hon vill ha någon syskon, eller? Nej, jag tror inte det, va? Eller alltså så här,
Vid den här åldern, vet man vad det fingret betyder? Om man sätter sin pappa gör det mot massa arga människor när han sitter i bilen, så ja, då lär man ju veta det. Alltså.